20:37, en lördag var då var det 80 gäster på en pub. Lördagen därpå spelade ett band på puben. Då var antalet gäster 250% fler. Hur många kom till puben lördagen när banden spelade? Okej. Det finns olika sätt att räkna den. Jag kanske kan berätta olika sätt. Vi tänker så här, 100%, alltså det hela, motsvarar 80. Och det kom ju, 200 andelen blir det. Ja, jag kanske kan skriva allt först på det här sättet. Hela den lördagen var det 80 stycken som kom till puben då. Och andelen var då 250% fler. Jag skriver här. Det vill säga den som hela 100%, ja, jag kan berätta sen. Så har jag 250 genom 100 eller hundradelar så har jag 2,5. Använder man den triangel som jag har på sidan så har jag delen är hela, alltså 80 stycken multiplicera med 2,5. Så får jag 200 stycken. Men den här delen är det bara den som kom utöver den som var med lördagen innan. Så den som kom och tittar på band är 200, därmed 80. Så har jag 280 stycken. Vill man göra direkt så vill man göra så här. 250% andelen skriver jag. 250% plus 100%. Varför det? Därför att det finns 80 ju som kom den lördag när de spelade inte och sen kom 250% till. Det är den som egentligen den som kom den lördagen när de spelade var 350% totalt. Så om man hela är fortfarande 80 då så har man delen. Är lika med hela som är 80 multiplicerar med 3. Och det här blir 3,5 då, därför 350 hundradelar blir det 3,5. Så 3,5. Så 8 multiplicerar med, nej 80. 80 multiplicerar med 3,5. Så blir det 280 också. Så får ni bestämma. En annan metod kanske är att ni tar 1%, 100% som motsvarar 80 stycken. Och sen 1% då blir det 1% blir det 0,8 stycken. Och sen ni vill ha 350. Alltså, ja, men ni kan väl få 250 först. Så får vi 0,8 multiplicerar med 250. Så jag hoppas att ni får också 200 stycken som kom utöver den som var med från första början. Så 200 plus 280 blir 180. Så det finns olika sätt att räkna det.